Hejsan, Fredrik Karlström, näringsminister i Ålands landskapsregering här. Har du någon gång funderat på att flytta till Åland? Ja, har du funderat på det så sluta fundera, gör slag i saken, ta ditt pick och pack och så kommer du hit. Vi behöver nämligen fler människor som dig på den här ön. Men är det så att det inte räcker att jag säger att Åland är världens bästa plats att leva och bo på, utan du behöver ha lite mer argument och kanske lite mer kött på benen för att förklara för din partner eller din familj att de också ska komma med, så tänkte jag ge dig de argumenterna under cirka 5 minuter här, så häng med. Första frågan du kommer att få är säkert, ja men jobb då? Finns det jobb på den där ön mitt ute i Östersjön? Svaret på det är yes! 3,5% arbetslöshetsgrad har vi just nu. 4,4% för ungdomar under 25. Troligtvis är vi bäst i världen på det. Och tittar man tillbaka till 15 år så är det ungefär under 4% som arbetslöshetsgraden har legat. Så på Åland finns det jobb. Vi har en statistikutredningsbyrå. Ja, vi har faktiskt en sån. Som vi har gett i uppdrag att titta på 2015. Var är jobben det här året? Hur många kommer att behöva rekryteras? Just med tanke på pensionsavgångar och de också företag som tänker nyrekrytera. Ja, det visar sig att det är ungefär 600 personer som behöver rekryteras det här året. Och det är allt ifrån tillverkningsindustrin till processteknik till administrativa och kommersiella tjänster, kontorister, administratörer. Vi har ett stort behov av IT och datatekniker och datakunnigt folk, och givetvis inom vård och omsorg finns det alltid lediga jobb på den här ön. Sen hotell, restaurang och servicenäringen har ju en stor cirkulation av personer, så kan du någonting av det här så tycker jag du ska ta det hit, för här finns jobben. Åland är också självstyrt, om du inte visste det. Alltså vi har ett eget lagstiftande parlament och en regering. Det gör att vi tar hand om de som bor på den här ön på ett fantastiskt sätt. På det absolut bästa tänkbara sätt. Vi har en skuldfri ekonomi och vi hanterar bland annat egna EU-fonder som regionala utvecklingsfonden och socialfonden och landsbygdsutvecklingsprogrammet. Allt det här är godkänt av EU och vi har en fantastisk förutsättning för att ta hand om det när du kommer hit. Men vad finns det mera på Åland då? Om man har släkt och vänner utanför, kan de komma hit på något sätt? Ja, vi har 8000 färjanlöp varje år. Alltså 8000 från Helsingfors, Stockholm, från Åbo, Kapellskär, Grisselhamn och Tallinn. 8000 färjanlöp. 30 om dagen, lite drygt. Vi har också flygförbindelser till Stockholm, Helsingfors och Åbo. Och de räknar vi också med att utöka så småningom. Så ta sig till och från ön, inga problem. Vad finns det mer då? Ja, vi har världsrekord i närdemokrati. Vad betyder det kanske du undrar? Jo, vi har 16 kommuner på Åland. Alltså 16 kommunstyrelser, 16 kommunfullmäktige. Så är du liksom politiskt intresserad och vill vara aktiv i din kommun, ja, då är det förutsättningarna är helt oslagbara på det här stället. 16 kommuner kommer förmodligen så småningom att bli lite färre, men det är en annan fråga. Skatteprocenten om du flyttar till Åland, ja, kommunalskatten ligger ungefär på 17%, vilket är ju väldigt lågt. Gillar du att dina barn ska få gå i en bra skola? Ja, då råkar vi ju ha otroligt små klasser, nyrenoverade skolor överallt. Och så har vi då det bästa resultatet i PISA i stort sett i världen. Vi har en 50, 60, 70, 80, 90, 100 restauranger beroende lite på årstid som du kan gå och äta fantastiskt god mat på. Vi har lokalproducerade produkter ifrån mjölk, kött, frukt och grönt som är helt unika med tanke på att vi egentligen har mest soltimmar i Norden på den här fantastiska ön. Men nu kanske du inte tycker att miljö och jobb och leva och bo är allt, utan det måste finnas någonting för själen också. Ja, då kommer du till rätt ställe. Här har vi ett enormt stort kulturutbud. Vi har idrott som är nästan otroligt. 3 stycken konstgräsplaner, varav en är inomhus. Vi har överdrivet många fotbollsplaner och idrottshallar och simanläggningar och ishockeyhall har vi, curlinghall har vi, travbana har vi, go-kartbana har vi. Ja, det finns hur mycket som helst att göra. Och så har vi ett 1000-tal föreningar. Om du är intresserad av allt från gregoriansk strupsång till knyppling till, ja, vad du kan tänkas nämna. Grejen är ju den då också att du funderar, hur finansierar ni det här? Jo, de här fantastiska guldkanterna på vårt liv finansieras genom att vi har ett spelbolag som ger ett överskott som allt går till allmännyttan. Ungefär 20 miljoner euro varje år fördelar vi till livsbejakande härligheter på den här ön. Jag sa också att vi har 2 stycken fotbollslag i högsta ligan i Finland, både dam- och herrlaget. Så man har bra fotboll att titta på också. Men du kanske undrar, är jag den enda som har flyttat till den här ön den sista tiden? Nej, det är det inte.
I 40 års tid så har Ålands befolkning ökat, och den har ökat på grund av inflyttning, eller tack vare ska jag säga. Idag har vi 90 nationaliteter, det talas 50 språk, och bara förra året så flyttade in över 930 personer till den här ön. Jo, det flyttar bort en hel del också, mestadels ungdomar som ska studera och förkovra sig i kunskap runt om i världen, som vi förhoppas kommer tillbaka en dag. Men det betyder också att det är en stor cirkulation av människor och hela tiden nytt inflöde av tankar och funderingar och ett livsbejakande, livskraftigt samhälle, och det kan du bli en del av. Alltså, i 40 års tid har Ålands befolkning ökat, och jag kan faktiskt säga att av de som lever och bor på Åland idag så är 35% födda någon annanstans än på Åland, och den procenten ökar, och jag vill att du kommer hit också. Men vad är det för näringsliv vi har då om man ska få ett jobb? Ja, det här är ett litet utkast. Sjöfarten är liksom en lokomotiv. Sen hade det blivit handel, finans, tillverkningsindustrin, speciellt inom högteknologisk plastindustri, är någonting som vi är helt unika på den här ön. Men det finns en 2500 företag totalt på Åland. Och är det så att inget av de här företagen intresserar dig, utan du känner att nej, men jag vill starta eget, finns inget bättre ställe än Åland. Byråkratin är väldigt liten. Det är nära till alla myndigheter. Det är nära till alla banker. Det är nära till politiker. Det är nära till alla kommunala företrädare. Väldigt enkelt att göra det du vill göra. Jag kan också berätta att vi har ganska mycket investeringar på gång just nu. Paffen, våra spelbolag, bygger ett nytt kontor för 10-12 miljoner euro. Landbaserad fiskodling för en 18 miljoner euro som ska producera 3500 ton regnbågslax. 20-25 arbetsplatser kommer det där. Vi har just satt igång, fått vara med och investera i en smartpark från landskapsregeringens sida. Jag var invigd den för några dagar sedan. Kommer det roligt för både ålänningar och turister och framförallt barn. 3 miljoner euro cirka där. Vi har också investerat i en kabel till Finland så att vi kommer ha ström, för vi har redan en strömkabel från Sverige, och nu får vi en till Finland så vi kan sälja vindkraft både till öster och väster. Ja, Åland är fantastiskt. Jag säger bara, det är hit du ska flytta. Vill du skapa dig det bästa liv du kan tänka dig, då är det den här ön du ska flytta till. Kom hit, vi behöver dig, vi behöver växa tillsammans, och på Åland gör vi allt möjligt.